Filip Engsund var en av de första värvningarna i Borlänge Hockey också, och nu är han här. Vi får hälsa välkommen till Borlänge Hockey. Ja, tack så mycket. Det känns väldigt bra att vara här. Ja, vem är Filip Engsund då? Ja, vad ska jag säga? Jag är 19 år gammal, fyller 20 i augusti. Ja, jag håller väl mest på med hockey. Jag gör inte så mycket mer. Det är mer lite tv-spel och sånt där. Alltså, jag vet inte mer vad jag kan beskriva mig själv som, men på ISN så tycker jag att det är en väldigt offensiv center. Det är väl där jag har mina kvaliteter. Defensiva kan jag träna lite mer på, men de är okej. Men det är inte dalmål du pratar, utan vart är du ifrån? Jag är från Oskarshamn och bott där hela mitt liv. Bara, det var förra året jag flyttade till Jönköping för att spela i HV71-20. Men annars har jag bott där hela mitt liv. Ja, du fick komma till HVs seniorlag här inför förra säsongen, och det vart ju succé där med guld och SM-guld och sen mål i finalen där. Ja, det var riktigt härligt. Ja, det är alltid kul att vinna SM-guld och eller alltid kul. Första gången är den största meriten, och det var riktigt kul. Det var stora partyn efter och en hel vecka ungefär, så det var jävligt härligt. Mm, men nu ska du spela Division 1-hockey. Du har provat lite Division 1-hockey tidigare, va? Ja, jag har testat att spela i Mörrum mot Tranås några matcher där. Jag tyckte om det väldigt mycket. Sen vet jag inte hur serien är här uppe, men ja, jag tyckte om spelet och jag ser fram emot säsongen. Och hur kom det så att du kom upp till Dalarna och ska spela med Borlänge då? Det var så här, efter SM-slutspelet där så ringde Mats mig och frågade om jag var intresserad, och jag tycker att det känns som ett riktigt härligt äventyr att testa lite nytt, komma till ett nytt lag och få testa lite nytt, bara helt enkelt. Ja, du har precis börjat lära känna killarna. Vad säger de folk som är här? Jo, det verkar vara väldigt goda grabbar i laget, och ja, jag tror vi kommer nå, det kommer bli framgång tror jag. För det är ett ungt lag, och ja, man kommer att lära känna spelarna mycket mer sen. Jag kommer ju idag, så jag vet inte så mycket än. Mm, jag har en snittålder på 22,1 bara. Vad tycker du att det är fördel eller nackdel? Det kan ju vara både och. Det gäller att ha lite tyngre spelare, liksom lite äldre. Men jag tycker det kommer bli mycket, vad säger man, konkurrens bland grabbarna. Och alla kommer nog köra stenhårt, så det blir nog bra. Välkommen. Tack så mycket.